Här är Carolas kärleksfulla hyllning till Jimmy Kjellqvist. På Instagram lägger sångerskan upp en rad romantiska bilder på pojkvännen. Och I bildtexten skriver 51-åringen att hon blivit kär igen. Hon säger också att pojkvännen är en välsignelse i hennes liv. Carola Häggkvist och Jimmy Kjellqvist har varit ihop sen 2014 och bor tillsammans i ett hus i Sydafrika. Nu får paret flera uppskattande kommentarer från andra kända svenskar. Bland annat Malin Berghagen, Charlotte Perrelli Mikael har lämnat en hälsning i kommentarsfältet.